starta om spelet igen. Jättekul. Fuck vad snabb jag är. Jäklar. Jag fick en liknande väldigt mycket DC. Ja. Det är en bra kvalitet så, men inte... Det är bland det bästa, men ändå... Och så ska man upp där... Ja, det är hissen upp då, antar jag. Det är den vi vill starta. Nej, du ska starta redan för att få igång. Lugna ner dig, du behöver... Viktor, lugn! Lös dig! Lös dig, bara starta spelet! Lös det hända, okej? Okay? Det är Slenderman. Viktor. Kolla, lyssna på mig. Vet. Lyssna på min logik. Ja. Jag sa... Okej. Håll dig fast att du kan inte röra mig. Det var det första jag skulle säga. Men jag hörde den där fucking snabba små fotstegen till vänster om han. Och jag kan ju inte lysa på han eftersom Slenderman är framför mig. Så jag kommer dö oavsett, så om jag är inne i menyn så kommer jag inte göra det. Du bara starta, det löser sig. Du kommer se, det löser sig. Victor, jag har runt om. Det slänger inte där, gå ut. Måste gå ut. Du kan inte ta bort den på dig, du måste backa. Jag lever. Jag tafsar bara för dig lite grann. Jag kunde inte göra någonting. Det är lugnt, Victor, det är lugnt. Jag ska också nej, skrika som skriker till det. Oh shit, det händer massa grejer nu. Lugna dig, andas. Okej, hur gör det? Hur gör det? Ja. Okej, okay, där igen. Okej. Okay.
Okej. Var är du? Det är inte läskigt, bara spela. Ja. Yes, tack, pratar med hela tiden. Det är jätte... Schysst av dig. Jag försöker. Det är lugnt. Lugn, Victor, lugn. Det löser sig. Det är jättebra. Jag vill inte tänka på Stefans äckliga jävla reaktion. Han kommer skratta åt mig. Fuck you, Stefan. Tvingar mig att spela skräckspel. Jag tror större risk att du skriver dig själv. Rapa mig inte! Vänta, hur många är det? Hur många är det? En till! En till? Jag kan inte skada mig om jag inte kollar! Han är där! Han är där! Det är lugnt, Victor. Bara gå till Jon på för att han ska försvinna. Nej. Nu kan du gå ut. Så den där lilla... Bara hitta en mat. En till. Ja! Där är rummet till vänster. Atta! Jag ska trycka knappen. Rädd. Tryck. Så, bara typ. Ja. Min röst är borta. Jag skriker så jag kommer vara hes. Filip. Bara tre fjärdedelar kvar. Jag trodde jag var klar. Tre fjärdedelar kvar. Victor. Wow. Ny del. Det är väl flashback? Det är inte flashback. Det kan inte Victor. Vara. Var det inte nästa? Det här ska var inte vara flashback. Eller jo, det är flashback. I am outside! Åh, det var över. Varför? Oh, what the fuck? Nej.
Åh, nej, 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 nej. Jag har det, jag kommer! Nej. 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 Kan du röra på det? Det kan jag. Nej, det kan jag inte. Ja, jag har fått. Det var inte så läskigt. Är du säker på att det är en bra idé att... Jag kan faktiskt göra framför tangentbordet. I want to die, I want to die, I want to die, oh, what the fuck. No, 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 it said it on a note, som on a suicide note. 11. I need to die before. Nej. Ska jag spela dem? Åh, nej. Åh, no. Oj, ja. Charlie, där nere. Så är det 3, 4, 5, 6 ball. Någonting brinner. Generator is out of fuel. Okej, var ska jag gå? Color... Granary... Kan det inte vara mitt på dagen? Det hade varit mycket bättre. Och nu blir... Det är definitivt någonting där. Hmm, how convenient. Please don't shut up. Nej. Håll käft. Är någonting här? Nu är ung. Det är härligt att vara ung. Nej, jag hittar inte någonting. Jag måste ner igen. Helvete. Fuck you. Fuck, var är du? Kom, jag är inte rädd för dig. Du kan inte skada mig, du är en liten unge. Jag hittar den, jag hittar den! Jag hittar den! Nej. Nej. Den är bakom mig. Nej. Nej. Fucking spring. Så ja. Vad ska jag nu? Nej då. Ja. Ah! Okej, okay, kolla. Vi har mamma Bob på picknickfilten. Med en gul korv där man har mat. Sen så har vi då little boy Charlie här med sin superhjälte kappa. Och sen så har vi Big Daddy David där med sin coola solglasögon med brunt hår. Båda två.
Sen till vänster ser vi då farmen. Där vi innan såg 6 stycken barn med Slenderman uppe i lagor. Och det kan bara innebära en sak, att jag kommer fucking skida på mig snart. En ficklampa! Det var en nyckel. Fuck, blinkade en nyckel. Är han bakom mig? Nej. Åh, jag hör någon springa, jag hör någon springa! Nej, för det låter den bakom mig. Åh, helna. Till den, nej, åh. Du borde kolla bakom dig. Det var någon bakom mig. Ja. Jag kan inte springa. Spel, du kan inte skada mig. Jag vill springa. Låt mig springa. Jag vill inte se bakom mig. Rise, motherfucker! Åh, du stänger snabbare än vad jag förväntar mig. I seek only salvation for myself and my family from the demon sent to torment my life. I brought the devil's wrath upon my family. I did this, I went searching for this demon. I brought him into our lives, I invoked his arrival. How could I have been so blind as to manifest such evil? Shut the fuck up, Tiffany. Why could I not let all the legends die? I alone should bear this burden. Why must my grandchildren suffer for my imprudence? I cannot pronounce that. They will never come home. That arch friend has them now. We all must bear this burden. We must all repent for our ignorance. And rid this world of this demon for good. None ever shall confront this evil ever again. Well, you fail, I did. I fucking shit my pants. It dies with us. May the fire cleanse our souls and burn our sins. Nej, nej, nej! Jag tror det är exit av gamen. Jag hade inte pallat gått igenom allt skit igen. Jag dör inte för fan. Today we shall marry Slenderman and me. You may now kiss the bride. He's not here. Oh, jävlar, den docka. Och det är tågen. Det är tågen, Philip. Nej. Jag kunde inte pausa. Heja! Mina fucking... Oh, jävlar! Okej. Kom igen! Ta mig då, för helvete! Oh, jävlar, vad snabb jag är! Oh, helvete! Fucking, jag kommer bryta upp dörren snart. In i huset! Jag kan stänga. Hon kom loss! Hon kom loss! Åh,
the windows. Nej, det var min plan. Fuck. Stäng dörren! Öppna den! Okej, det är stängt. Det är stängt. Varför är allt öppet, kvinna? Helvete, stäng! Stäng! Hide in my room. It's already inside, if you know what I mean. Haha! Hoppa! Hoppa! Fan vad läskigt! What's in the box? Mitt på the street. Ah! Oj jävlar! Jag har så ont i halsen så jag kan inte skrika mer. Okej, det duger. Oh, helvete. Oh, nej. Oh! Attack on Titan. Heja! Oj! Vad sa du? Helvete, där är han ju. Tecken. It's a laughing gal. Don't cry. Okay. Yeah, I'm done. Fan var det? Oh, det var min fot. Nej. Låt mig vara. Vad är det för röst? Fick en bad ending.